efter det här med Lars Ohly så får jag väl säga, kamrater, vi kristdemokrater kämpar för ett mänskligare Sverige där arbete och familj inte sätts i motsatsställning. Ett samhälle kan nämligen inte reduceras till en arbetsmarknad, även om nyliberaler och socialister har försökt med just den saken. Ett samhälle består av flera olika delar där arbetet har ett både ekonomiskt och moraliskt värde, och där sånt som familj, kultur, religion har sin plats. Regeringens arbetslinje är en grundförutsättning för trygghet och välfärd. Det tror jag alla kan enas om här. Och en av regeringens huvuduppgifter kommer fortsatt att vara att fler ska kunna ha ett jobb att gå till. Men kanske finns det skäl att stryka under att det goda samhället, det som vi strävar efter, också måste rymma något mer. För det måste också den livskraft finnas som alstras i det fungerande civila samhället. Det som handlar om de långsiktiga relationernas betydelse. Låt oss kalla det en relationslinje. En som uppmärksammar vårt samhälles alla fällor, murar, vallgravar för de långa, fasta och kärleksfulla relationerna. De relationer som gör att människor utvecklas till trygga, ansvarstagande och solidariska personer. Relationerna mellan mor och dotter, farfar och sonson, livslånga vänner, grannar i hembygden eller i kvarteret. Och framförallt relationer mellan föräldrarna som alltid är det viktigaste och allra mest för de minsta. De långvariga, ofta nog så besvärliga relationerna att upprätthålla utgör det civila samhällets egentliga styrka. Det är inte olika offentliga insatser som är det sammanhållande kittet i samhället, utan det är enskilda människors förmåga, vilja och kärlek. Det mänskliga Sverige är där de här värdena får plats. Där inte allt bara handlar om det materiella, det snabba och det lättköpta. Relationer till andra spelar en roll för vår egen förmåga att se oss själva i andra. Jag tror att alla egentligen vill ha långsiktiga relationer. Men svårigheterna finns överallt i vårt moderna samhälle. Vi lever till exempel i ett klimat där budskapet i media och populärkultur är ett och detsamma. Att alla relationer snabbt ska kunna bytas ut mot någonting annat. Att människan är utbytbar. Att det bästa alltid är att vara socialt rörlig och leta efter något bättre. Uppbrottet som princip hyllas så gott som i all nöjeslitteratur. Och tiden är förstås en annan modern svårighet. Vi slits sönder mellan arbete och familjeliv. Ofta så ska stressade föräldrar hinna slussa sina barn mellan skola, fritidsaktiviteter och hemmet. Och liberala individualister till höger och vänster kan vrida och vända på det hur mycket de vill. Men ju flyktigare en relation är, desto mindre bidrar den till mänsklig utveckling. Någonstans i den här kedjan långt borta så anar man ett samhälle med dåliga relationer som inte bara orsakas av utan som också orsakar fel slags individualism. Och i dagens Sverige så finns både kulturella och praktiska påfrestningar för vårt relationsliv. Långsiktighet och tålamod ifrågasätts och tiden krymper allt eftersom arbetskraven höjs. Det är i det perspektivet som en relationslinje har sitt berättigande. Sida vid sida med arbetslinjen. Inte som en idag färdigutmejslad politik. Vi ska vara försiktiga med sådana anspråk. Men åtminstone som en diskussionsgrund också i politiken.